Hej och flytta på dig från mina. Ja, jag ska. Hej och välkommen ska ni vara till en helt ny Bed Wars här på min kanal. Där har du. Oh, nice. Vad fort det gick. Ja, för en gång skulle jag fan börja bygga. Har de börjat bygga? Nej. Åh, sweet, då blir vi först på dian. Kan du inte bara bygga dig över till dem direkt, för jag ser dem inte ens. Du bara strunta i diamanterna, jag kan ta dem. Oj, så, är det kul. Så bara plockar ut sängen dirr. Så mycket har nog inte jag. Där är de. Aha. Ju. Jaha, så är de där. Ja, de gråa står ju där. Är de där? Jag ser dem inte. Jag bygger, vet du vad jag gör? Nej. Jag bygger inte i mitten, via den här vägen. Ja. Vi måste försöka. Ja. Ja, för vi försöker. Vi har aldrig varit så snabba på mitten någonsin. Nej, det har vi inte. Åh nej, så köpte jag sandstone. Tog du dian då? Nej, för fuck sake, Softies! Han kommer mot dig nu! Ha! Vad hände där? Såg du det där? Vad hände? Han hade ett vanligt svärd. Han knockade mig som en knockbackpinne. Du, jag såg det. Men jag fick död på honom och jag fick diamanterna. Så sån där smäll har jag också fått till någon gång. Det där är så riktigt jävla cheat mode slag liksom. Ja, men jag har också fått till någon sån någon gång. Jag vet inte vad som hände, men de flög helt åt helskotta någon gång. Jag är i mitten nu. Ja, jag håller på att bygga in våran säng fortfarande. Det kan ha en bakom dig, en grå. Jag har en gul bakom mig, eller framför mig. Ja, han är död. Istället. Nu kommer en grå hem mot oss. Pallar du? Klarar du? Åh! Vad var det de fuskar? Är det så? Alltså han kastade ut fem... Han placerade fem block på en hundradel sekund. Det bara brutt! Ja, men så var de väg framför mig. Fan! Är det här med fuskar? Vad är det? Vad är vi för? Är vi rosa? Jag vet inte. Nu dör jag. Jag tar diamanterna. Dödan. De där fuskar. Jag kan inte. Jag måste sticka hem. Jag har 4 emeralder softies. Det är lite viktigare än diamanter. Han är hemma hos... Nej, det var du. Ja. Han kommer nu. Oj, jag åkte. Han ramlade ut. Fan också! Hade jag bara fått in en smäll på honom så hade vi fått dem... Oj, nu kommer han här. Oh, jag har bara träsvärd. Jag har bara träsvärd! Slut upp med det där. Fick jag ut... Nej, det fick jag inte. Nej. Förbannat också! Vilken jag jobbig jävel! Jag fick han inte heller. Vad är det här för lag? Vet du vad jag gör nu? Nu får du bära. Köp en enderpearl. Bär eller brista, nu kör vi. Alltså de där bygger så sjukt fort. Finns inte en chans att det där är legit. Får du bort deras skit eller? Ja, jag håller på. Kan enderpearl över här tror du? Nej, gör inte det. Jolo. Nej. Åh, du landar precis jämte dem. En går in till diamanten här. Så. Jag fick ut den. Bra. Hoppas han försvinner nu då. Det gjorde han. Haha! Bra! Åh, vad gött. Så, en borta. Då har vi en kvar. Den andra står och kikar på. Han är bakom dig. Bra. Jag lägger i 3 stycken... Ja, fy fan. 3 diasar i lådan. Ja, alltså jag kan inte slå på dem. Nej. Det är sådana där som man inte kan slå för de når lite längre än vad en annan gör. Jag testar då, för att se vad som händer. Ja, gör det. Vi har inte uppgraderat Fortune än va? Nej. Så. Och dra åt helvete vad skada han gör! Vad fan är ja, det här? Ja, jag säger ju det! Kan vi bara gå in och attackera han båda två nu? Vart är han då? Vart är han? Ja, vi kan prova. Vi har träsvärd, jag vet inte hur det går. Vi testar. Ja. Fy fan vad han bygger ut. Så, nu är han ute. Nej! Klarar han sig? Ut! Så. Nu. Fucking paniken som uppstår. Jag sa ju att de byggde fort. Helvete! Det där var kanske inget fusk i sig, det där bygget där, men... Ja, men det han gjorde förut, det bara brutt! Så var det. Han byggde jävligt snabbt. Vad fan sysslar de här med då? De är inne i mitten och fightas. Ja, det kan nog gott göra. Ja. Dör jag nu så dör jag med massa järn. Ja, det är skitsaksam. Du hade ju en enderchest där annars. I mitten? Nej, hos dem. Nej, men jag är i mitten. Jaha. I'm in the middle. Jag gillar inte den här grejen han byggde upp på våran bro.
Nej, ta bort skiten. Ja, kanske ska köpa en sax. Oh. Sitter en katt och tittar på mig och vill bli utsläppt också. Det gör den, ja. Ja, jag gömmer mig lite i våran fortress och... Ja. Ja, jag kastar ut två diamanter. Det nu kommer det vit här, Ja, men vad fasen. Och en röd. Ja, jag måste släppa ut katten. Hopp, okej. Okay. Ja. Här då. La, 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 la. Ja, då är vi klara. Då är vi själva här. Och Softis har lämnat oss för evigt. Ja, det är jag tillbaka. Ja. Fan. Fan. Så, kan du köpa obsidian? Har vi emeralder, tror jag. Jag la i massvis med emeralder. Men vart är alla emeralderna som jag har lagt i? Just det, ja. Då är de i enderkästen. Nej, enderpearl jag gjorde jag ju förut ju. Med emeralderna? Nej, men en enderpearl kostar ju 4 emeralder. Ja, du tänker så. Ja, så tänker jag. Ska jag köpa en... Ja, men alltså, varför är alla så jävla OP? De har ju bara träsvärd! Det... Jag hade ett... Alltså, han dödade mig och han hade typ fullt. Jag och båda hade samma gear. Ja, men det hade den med. Yellow Bad is dead! De hade samma gear. Eller jag och han hade samma gear och jag fick en smäll och han dödade mig. Fan, de vita är kvar, det tycker jag inte om. Hur i helskott är det möjligt? Hur är det möjligt? De frågar sig. Plus att jag drog ut 3 silverfiskar på honom. Så fan, stanna här nu. Jag är inte där. Nej, men jag ska hoppa över nu. Jag är ju här, hej. Ja, då går vi på tillsammans. Du är ju inte så samman. Så samman. Nej, jag har inte upplevt någonting. Jag vill ändå pröva över på vit och spränga skit i dem. Du hade inte byggt bron där. Här är vi! Där nere? Nej, de springer här uppe och sprang precis förbi mig. Fan, då fick de... Nej, jag fick en enderpearl. Nice. GG. Fick du en enderpearl? Amen. Jag kan inte prata. Emerald! Ja, det är 4 här. Så, bra! Nu köper jag en enderpearl. Köp diamantarmor. Fuck diamantarmor. Nu ska jag ut de vita. De är såna äckliga små svin. Men var det den som var hemma hos oss? Ja! Ja, det var det. Nu kommer de att attackera oss, tror jag. För nu kommer båda vita. Mm, då gör vi så här. En... Var det där du? Det var jag. Okej. Okay. Håll ut lite. Är du hos dem? Ja, så jag är deras, ute. Deras säng... Jag hoppar ut. Jag hoppar ut. Ja. Jag vet inte vart de är. De är inte hemma hos oss. Nej, de är i mitten. Ja. Så, fuck that shit. Så gör man när man blir arg. Ja, vet inte. Vill du ha en ender, eller vill du ha... Vadå vet inte? Jag vill ha diamantarmor! Diamantarmor. Jag dör ju direkt så fort jag ser någon. Jag kan inte göra ett skit emot dem. Röd är kvar. Ja. Tror du de har... De har allt. Tror du det? Oh, ja. Jag vet inte, jag har inte sett så mycket rött i chatten om att de har slagits med några andra. Nej. Den enda jag har slagits emot, den dödar mig. Jag vill se vart röda, där har varit här röda. Jag är uppe i mitten. Där kommer de vita och jagar mig. Röd har ju typ ingenting, Softis. De har ju ull som jag ser det. Okej, okay, ja. De vita jagar mig i alla fall. Vad fan är vi för färg? Vi är rosa. Ah, fan, jag gick fel. Hopp. Ja, de är precis över mig här i mitten. Det är de. Ja. Jag kanske ska köpa någon armor. Jag har inte köpt någon armor. Inte jag heller. Whatsoever. Nej, inte jag heller. Jag tror de vita kommer att attackera oss. Mycket möjligt. Jag vill hoppa över till de röda och ta ut deras säng fort som fan. Har vi ens... Ja, vi hade mining fatigue i alla fall. Det var ju alltid något. En till. GIF. Uppgradera någonting. Där. Det är lite bättre armor i alla fall. Bra. Ser du de vita? Jag ser de röda. Men inte de vita. Jag måste bara kolla vad de röda har på sina... Ja. Då är det. Jag springer runt lite. Nej, de har... De har... Vad heter det? Obsidian. Det är en vit. Det är båda vita i mitten. De springer och plockar alla emeralder. Jag får inte tag på någon. De har ju mycket bättre grejer än oss. Hmm.
Jag gillar inte våran bro här som inte går hela vägen. Nej, nej, den är inte så nice faktiskt. Nej, det fattas två block. Och sen ska man liksom springa ner på ett block och sen hoppa. Det är så lätt att man missar hoppet då. Det var en emerald. Du, alltså... De har obsidian. Några. Ja, ja. Men alltså de... Hur ska jag göra detta då? De vita bara springer där uppe runt hela tiden. Och plockar alla emeralder. Är det så? Ja. Oj, nu lär jag ner. Kan du köpa lite silverfiskar? Jo, det kan jag. Men vad hjälper det? Och kasta på dem så slår vi ihjäl dem. Får vi ihjäl en så är det liksom, så är det bra. Ja. Absolut. För att de där är ju värre än de röda. För de röda gör ju ingenting. De röda står still. Jaså? Nej, men de röda på sina... I alla fall en av dem. Så de är ju här fortfarande, de vita. Jag kommer upp. Ja, jag har en emerald så jag går hem med den. Så har vi fått... Ah, det var du! Det var skotta. Sen tar jag med mig två block och lagar bron också. Ja. För jag kommer att hoppa ner där. Ja. Det vet jag. Köpte du till det? Ja, jag slängde dem på han så han ramlade ner. Okej. Okay. Ramlade ner? Nej. Nej. Fuck. Så. Nu kan vi slå oss lite snabbare i alla fall. Fuck. Har du köpt diamant armor? Ja. Det har du. Nej, herregud. Nej. Nej, för vi har till det. Vi har till en armor. Fuck, jag dog. Sigimon 1-2-3 dödade mig. Sigimon. Ja, jag körde bara en liten YOLO där och testade ifall det funkade. Jag kastade en massa sådana silverfiskar på en snubbe som ramlade ner i ett hörn. Han klarade sig dock. Aha. Jag jagade han som en jävla dåre. Jag glömde laga bron, by the way. Du hade en uppgift, Softies. Nej, jag hade två. Jag lagade bron. Jag fixade bron också. Ja. Jag är uppe i mitten nu. Jag köpte knockback-pinnet. Kan jag få ett slag på honom så kanske jag kan slå ut en av dem. Yes. Om de inte gick hem. Har vi köpt? Har vi uppgraderat forsen fullt och... Nej, inte fullt. Not fullt. De är inte kvar här uppe. Jo, det här är en. Han också. Nu, jag har 6 emeralder på mig. Va? Kom tillbaks! Kom hem! Ja, jag försöker springa hem. Oj, vilken hicka jag fått. Där är en till vit. Vart fan bor vi någonstans? Vi bor här. Nej. Jo då. Nej, han kommer igen skjuta mig. De kommer att döda mig. Softy, säg inte så. Putut! Jag höll på att missa bron. Pututtis. Där är han. Där är han en vit. De gick in på fel. Ja. Nice. Jaha. Nu ska jag köpa armor. Nej! Kastar du på mig, seriöst? Fy fan! Du hoppade förbi precis när jag skulle kasta ut dem. Jag träffar alla tre huvudet på dig. Det där var det sjukaste jag varit med om på länge. Åh, herregud. Torda med Palle, vet du. Åh, herregud. Softies, jag vill inte stå här inne. Nej, men kom. Vi dödar dem. De röda verkar ju inte göra ett skit. Så de behöver vi inte vara så rädda för. Jag... Vi har mining fatigue. Softies! Och vi... Ja, vad händer? Vem var det som hände på alla? Jag vet inte, jag hörde inte. En vit dog! Ja, sweet banana av en röd? Ja. Det gjorde han rätt i. White team is eliminated. Där är bara de röda kvar. Oj. Vad en sån sak. Oj, vad de röda bygger på sin bro. Jag eller sin ö. Ser det. Jag tycker inte om det. Nej, de har obsidian. Vi har inte obsidian. Vi har inte ens dia armor på båda. Men vi kan ha. Jag köpte det till mig. Det finns till dig. Jag har redan köpt. Du har köpt enderpearls igen. Nej. Ja, men jag har också köpt. Varför skulle jag köpa enderpearls? Jag har väl aldrig gjort. Nej. Hur många emeralder gick åt till enderpearls? En. Nej, de kostar ju 4 styck. Ja, 4 då. Så en gick inte åt. Men ska vi köpa diamantsvärd och sen bara bam? Vad kostar diamantsvärd? 4. 4. Men det blir inte bara bam för att vi måste ut deras jävla säng också, Softies. Ja, just det. Fan också, det glömde. Crap. Jag vill jolla över igen, tror jag faktiskt. Sätt ut lite. Fast de har obsidian. Ja, men alltså med pickaxe. Ja, men kör fire charge först, för de har ju massor med ull. Ja, absolut. Men står du här uppe också nu? Ja, det gör du. Ja. Hopp. Jag har 9. Ja, jag har 1. Jag sticker hem och köper lite fire charge. Ja.
så kan vi bråka lite med dem i alla fall. Yeah. För de har ju lugna gatan där. De har ju inte rört en fena. Nej, och jag vet inte om det är någon som har rört deras fenor heller. Mm, nej, precis. Jag tror inte det. Jag tror liksom de har fått vara i fred där hela tiden fram tills de vita gick dit. Usch, vilka svin. Altenforge. Ska vi uppgradera armor nästa? Varför har vi inte healpool? Mycket vi inte möjligt. Jag tar och köper lite fire charges här. Drar en liten sån rackare. Jag köper en sån också faktiskt. Dra bort den. Köp ett diasvärd. Så där, ja. Because I did. Nej, gjorde du det? Ja. Ja, men jag ska jobba över nu så jag kan inte köpa något diasvärd. Du var 11 emeralder kvar. Ja. Ja. Så. Alltså, de har ingen väg till sig. Mm. Eller har de det här uppe? Nej, det har de inte. Jo, det är genom blåa. Finns det en väg? Du vet, den här matchen kom... Jag har känn på att vi kommer losa den här matchen. Nej. Varför då? Jag har ett känn eftersom inte vi ens byggt in våran... Vi har inte ens byggt... Hur fan byggde du upp en... Byggde du precis upp... Nej, det var den vita där. Vi har inte byggt in våran obsidian. Nej. Vart är båda på deras ö? Jag tror det. Jag ser inte den andra. Jag såg en där. Och det ligger emeralder i stråder sån här, så jag vet inte. Det verkar inte vara någon här uppe i alla fall. Vänta. Vad fan köpte... Varför köpte jag TNT när jag vet att de har obsidian? Jag vet inte. Nej, för det var inte det jag skulle köpa. Jag skulle köpa en pickaxe och så köper jag... Nice. Mm. Ja, men... Fy fan vad jag laggade till! Spelet frös, jag höll på att dö. Frös det helt? Ja, när jag skulle hoppa ner till våran lilla ö. Oj. Ja, vad otrevligt. Nej, lite otrevligt. Ska jag köpa... Bygger de på sin ö igen? Ser inte, jag tror inte det. Det beror, ja, jag vet inte. Men de är där bara två, eller? Oj, nu kastar de en fire charge bort till oss. Oh, jävlar. Oh, jävlar, vilken träff! Han träffade nästan mig. Oh. Fast det roliga var att den första han kastade skickade in i sin egen hög med... Oj. Med vad köpte du? Ah, jag var köpte du 8 eller? Ja, jag var tvungen. Ja, men då så. Vi har 7 emeralder till här nu. Ja. Vad kostar armor då? Bam! Rin först armor. Det var så jävla dumt ifall de kommer hit och så... Ja, så ska vi faila på det. Men vi måste köpa den där mining. Den snabba miningen. Miner. Ja. Kan du kolla vad den kostar? Yep. När du är färdig där. Jag står och samlar lite guld. 4 kan jag tänka mig. Men det finns ju 2 steg. You don't have enough. 4. Ja, det har jag. Då så. Bra. Då tar vi den med. Det är lika bra, speciellt nu om du ska hugga obsidian. Ja, exakt. Då behöver vi ju definitivt ha den. Det finns 1 steg kvar på armorn. Hmm. Jag känner inte att jag har tid att vänta med det. Jag vill bara döda dem. Nej, det tar ju en stund att få 16 diamanter. Faktiskt. Jag ser nu. Köp ett par ender pearls. Jag gick ut och kikade på ett lite. Det kan man också göra. Jag ser dem inte. Jag har ingen aning om vad de pysslar med. Jag tror inte de pysslar med någonting faktiskt. Han har järnarmor. De är för goa de där. Jag vet inte vad de sysslar med överhuvudtaget faktiskt. Järnarmor och en kantad båge. Just det var det jag ville ha. Just det köpte inte jag nu bara för det. Där står han. Och kika på det. Ja, han sköt lite efter mig. Jag träffade inte en enda pil. Men som sagt, de har järnarmor. Så de har inte världens bästa armor. Nej, han sköt tillbaks den. Den med. Han sköt han på dem. Han sköt tillbaks bara. Men om vi gör så här. Vi hoppar över med Ender Pearls. Sätter ut en varsin golem. Och så börjar du hugga. Ja. Vad sägs om det? Det känns jättebra. Nej, men du är softies. Ja. Det är bara han. Tryck på tab. What? Kom igen. Kom nu. Köp ett svärd och så sticker vi. Jag har stone sword. Ja, men. Åh, så jag köper stå kvar där. Ja, då vill jag ha ett diasvärd. Ska jag få en nota nu? Nej, men du kan få en inköpslista. Jag vill ha ett diasvärd. Ja, för det är inte samma sak. Nej, det är det visserligen inte. Men jag vill ha ett diasvärd i alla fall.
Och ja. Så vill jag ha... Ja, det är bara det jag vill ha egentligen. Jag har en äppel. Du ska få ett guldäpple med. Nej, det har jag. Ja, då har jag två då. Så gör vi bara det här... Enderpearl, sa du? Ja. Sa du enderpearl? Nej, jag har enderpearl, har jag. Jaha, ja, då har jag två. Men du, Softies, vi måste få bort deras lager först. Firecharge alltså, då kan vi inte köpa golems. Nej, eller TNT. Vi har inte då med båda. TNT har vi ju i lådan. Men TNT är så jävla farligt. Nej, men kom, ge mig TNT. Man kan flyga ut av det. Ja, men jag vill flyga. Hopp, där flög jag. Träffan dig. Ja. Ja. Han tycker det är coolt med bilbåge. Hej. Då gör vi så här. Alltså, shit, killen är ensam och ändå lyckas klara sig så här långt. Det tycker jag är fan bra. Alltså. Varför tittar vi inte på tab innan? Jag vet inte, men det är, alltså, det är, man är inte så van vid det kanske bara. Men vi har ändå fått ut massa andra lag. Oh, ja. Men. Du har pickaxe, va? Ja. Ja, då så. Dia. Ja. Ja, ja. Ja, men då jag kommer upp nu. Vart är du? Han är du? Jag är här. Där, kan du... Fuck. Kan du komma upp? Nej. Du kan inte det? Nej. Jo, så. Jag hoppade och så sköt på mig. Ja, här. Vad skulle du ha? Såg du att jag... Att han... att jag knockade ut han och så flög han ut i... Ja, att han flög bort till ön där. Ja. Ja, men så plockar upp dem där. Oj, förlåt. Ja, men då... kör vi då. Oj! Nu kommer det silverfisk ut. Så, död. TNT. Jag har en icefish och en golem. Ja, men hoppar du över och drar ut golem och icefish och sånt så... Ja, vi kör nu. 3, 2, 1, 0. Nu, det börja. Så. Och jävlar, de hade också TNT golem. Is bort på. Nej, fan, det gick inte sönder. Fan, han är på mig, han är på jag tar, mig. Jag tar han. Han är på mig, aset. Fan, han dog igen. Skynda dig. Det här går så jävla långsamt. Vart är han? Jag ser han inte. Där, fan han var osynlig. Jag kommer att dö. Jag dör. Jag dog. Fuck, jag med. Jävla, jag måste pausa lite. Så är jag tillbaka så fick jag skrika lite. Alltså, vet du hur jävla dålig den där TNT:n smällde? Nej. Nej, för att jag kom ju för fan inte ens ner till... Jag kom ju inte ens ner. Alltså, vet du hur sjukt långsamt man hugger? Softies. Vi tar när det är bed destruction. Det tog bara. Ju för fan en kv... Ja, det är bed destruction 5 minuter. Det tog ju kvart att komma igenom den där skiten. Ja, det blir så med mining fatigue. Det är därför jag vill ha den direkt i början. Det är absurt! Med vanlig hand igenom ett träblock tog det sjukt lång tid. Okej, okay, ja. Alltså, vi snackar om 7-8 sekunder. Åh, fy fasen. För att jag började hugga innan han dog. Sen hann han och ressa. Och jag var, hade precis kommit igenom. Jag kom precis igenom. Ja, det är det att de har regen där i basen. Det gör så jäkla stor skillnad också. Det är så svårt att få hjälp dem. Även fast det bara är en. Men han hade en golem. Det missade jag lite grann. Okay. Jag tror jag dödade den golem. Ja, det gjorde du faktiskt. Men jag hade blivit slagen av den extremt mycket innan. Ja, men vi väntar bara tills bed destruction. Jag tar lite paus här och så väntar vi tills bed destruction är här. Det är så köttet att se på 5 minuter när vi två idioter hoppar runt här uppe. Bara vänta. Ja. Så där är vi tillbaka. Så är det 5 sekunder kvar. Ska du... Ett guldäpple också. Ja. Ska vi köra nu då? Ja. 3, 2, 1. Kör. Så. Nu är du. Din galning. Nu dör du! Så som! Herregud. Oj, IGG. Good fucking game. Så, right fuck there. Fuck you guys, such campers. Fuck you. Det var ju vi som inte kampade. Vi attackerade ju flera gånger ju. Ja, då var det där som stod i sin egen bas hela tiden och inte gjorde ett skit. Ja. Åh, herregud. Jag tror inte att människan vet skillnaden på campers och campers som man säger så. Nej, jag tror inte. Herregud. Ja, vi vann. Men okej, nu var det en person kvar där. Men de andra lagen som vi slog ut och förstörde sängarna från var ju definitivt inte en gubbi. Det var det verkligen. Jag kan säga så här, enda anledningen till att den där röda var kvar, det var för att ingen gick på den där röda.
Nej, det var ju inte den någon stå jäkla konstig helt anledning. Själv i basen under hela matchen. Jag förstår inte hur det gick till. Ja, det var oavsett GG, vi vann den här matchen också. Vilket är nice. Gott folk, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Glöm inte att kommentera, prenumerera. Och om ni trycker på våra små ikoner här uppe så kan ni prenumerera återigen då, på våra kanaler. Vilket är nice, för då får ni se nästa avsnitt som kommer imorgon. Ha det bra nu. Hej då.